Ja, Carl Bergström heter jag och vi har under ett par år nu utvecklat ett spel som heter F28, War Always Changes, eftersom vi kanske tyckte att de figurspel för 28 mm som fanns ute inte riktigt höll måttet. De tar för lång tid att spela, det är lite för mycket regler och reglerna fokuserar på lite fler, på fel saker helt enkelt. Så vi började med ett enkelt system, vi testade det, det kom ut för 2 år sedan och nu är vi inne på 3:e tryckningen. Men det är fortfarande väldigt indie, så att säga. Skulle du kunna berätta lite om det? Ja, det är ett väldigt enkelt system. Reglerna upptar bara de första 12 sidorna eller sådär och går att spela i 3 lägen. Antingen som narrative, då har man kanske 4-6 modeller per spelare och spelar mot en spelledare. Man kan spela det i skirmish, då har man kanske 8-12 modeller per sida och spelar mot varandra i gänguppgörelser och liknande. Eller så spelar man det i battle, då har man kanske 50-100 figurer per sida och gör upp i större slag helt enkelt. Och man använder samma system sömlöst genom hela. Det är väldigt enkelt upplagt med en default för alla modeller som sedan påverkas av olika stats. Framförallt så har vi kanske märkt att vi trodde att vi skulle få mycket fans som har spelat mycket figurspel, precis som oss, men som är trötta på dålig design. Så var det inte. Istället så fick vi massor av folk som kanske har velat testa figurspel eller är intresserade av figurspel, som kastade sig över möjligheten att få göra någonting som var lite enklare än att sätta sig in i det som ändå är ganska stora korpus som tillhör de mer etablerade figurspelen. Vilka är ni som har gjort det här? Det är jag, det är Tor Forsell och det är Axel Klingberg som har suttit och knoppat ihop det här. Sen har vi fått hjälp från massor av olika individer som har speltestat, som har gjort illustrationer, som har läst nagelfart böckerna efter fel och sådana där saker. Så det har varit lite av en group effort. Hur långa utvecklingstider har det varit på det här? Hur mycket tid har Oj, det kom ut 2018 och sen då hade vi nog jobbat intensivt i 1 år, men pillat på reglerna säkert i 5 år när första prototypen kom. Så att, ja, 6 år varav 1 intensivt. Har ni gjort några förändringar sedan första upplagan? Ja, massor. Vi slipar konstant reglerna. Och så i varje tryckning så lägger vi på lite errata och sådär. Det vi har att erbjuda är ju ett fokus på bra design. Ett fokus på att reglerna är så bra som möjligt. Vi ger ju inte ut några figurer eller tvingar folk hur de ska spela eller något sånt där. Så att vi tror att det folk framförallt är intresserade av, det är vältestade, bra regler, så att vi uppdaterar och kommer med errata och svarar på frågor så fort som möjligt. För det är det som är vårt selling point egentligen. Men hur kan ni få det vältestat och balanserat när det är inte ni som bestämmer vilka egenskaper miniatyrerna har? Dels så har vi har ju listor i böckerna som är exempellistor. Men vi prissätter ju också de olika egenskaperna och de olika vapnen och sådär. Och ser hur folk spelar. Och då märker man kanske att egenskap A i kombination med egenskap B blir alldeles för dyr eller alldeles för billig och sånt där. Så att, dels speltestar vi och balanserar exempellistorna som är gjorda för att passa med modeller från massa olika tillverkare. Men sen så testar vi ju också både förmågorna själva och kärnreglerna, så att säga. Har ni kommenteringslistor för till exempel Warhammer och vi har listor som är relativt lika de stora tillverkarna, så att säga. Det finns människoarmén, det finns mutantarmén, det finns alvarmén och sådana där saker. Så att med lite fantasi så är det ganska lätt att använda vilka figurer man än har liggandes där hemma. Skulle du kunna visa lite? Ja, visst. Visa dem upp och ner. Hur det ser ut. Efter inledningen så har vi då själva reglerna som täcker så där mycket är själva reglerna då. Resten är kampanjregler, listor, scenarion, guides för hur man spelar, varianter,
en hel kampanj för narrative då, ungefär som som en rollspelskampanj. Listor för vapen. Just det här är till exempel republikanska armén då, med klassiska pansarvagnar och klassiska människofordon. Medan vi har här till exempel kultister med olika typer av knep och trick och sådana där saker. Sen finns det naturligtvis regler för hur man levlar figurer om man spelar narrative eller kampanjer i skirmish då. Hur man får extra stats och spenderar sina exp och köper olika typer av vapen till figurerna och sådana där saker. Och sen i vår Players Guide så får man mer av allt. Fler enheter, hur man bygger bas mellan uppdragen, alla sådana där saker. Mer olika typer av terräng. Ja. Sånt som man gillar att ösa på med en Players Guide helt enkelt.